Låt oss se tillbaka då på vad som var en minst sagt underhållande och spännande match, i alla fall de två avslutande perioderna här. 1-0 Eros Savirahti på returen, påpassligt på Realets Marenis skott. I det laget var Nybro verkligen det bättre laget i matchen. Sen var det väldigt nära 2-0 också. En stolpträff utav Adam Persson. Hade kunnat skicka den här matchen i en helt annan riktning. Istället var det Patrik Karlqvist som plockade fram storsläggan och hamrade in ett lika. En kort stund senare det i powerplay. Och i samma spelform så höll sig även David Quenneville framme när Nybrospelarna inte riktigt klarade av att räkna in Oskarshamns powerplay-formation. 2-1 hemmalaget där alltså, men oväntat även det här i ett Oskarshamns powerplay. 2-2, Reals Marenis, framspelad av Jesper Kandegård i numerärt underläge. Men det skulle bli Oskarshamns seger idag. Lukas Jacek med en fin passning till Nick Olesen som på vant målskyttemanér sprätter upp 3-2 i den tredje perioden. Och trots ett tappert och intensivt kämpande Nybro så kom man aldrig närmare än så. Akti Oksanen hade möjligheter att utöka för Oskarshamn. Först stolpträffen här och sen riktigt fin sidledsförflyttning av Tex Williamson. Så det är lite slarviga agerandet här som till slut resulterade i att Gustav Westlund fick vara sist på pucken för Oskarshamn.